Hallå, hallå och varmt välkomna till USA och till Indianapolis och till det man kallar för Pool Day. Janne Tromark heter jag och vi ska alltså titta hur startuppställningen kommer att se ut. Ni såg Scott Sharp, Eddie Cheever där. Men vi ska också fokusera lite här på Bruno Junqueira som här får instruktioner av Brian Barnett som är vicepresident för den här tillställningen. Okay, Bruno, when we start you up and you pull out a pit road here, go right up on the racetrack at the end of the pit wall, get on the track and turn one. If the crew wants you to start your run, they'll wave the green flag second time by. No flag or a yellow flag is a non-attempt and you'll come back to the pits. Green flag will start the first attempt on this car. Run it to completion with 4 consecutive laps. You can wave off on your own by coming back to the pits before the checkered, or if they wave the yellow before you take the checkered. All right? Give me 4 goings. Ja, där fick alltså Bruno Junqueira instruktioner och han väntar här på start. Det är ju så som ni säkert förstod utav den här informationen att han väntar på att få ett klartecken om allting fungerar. Då får han grön flagg och sen är det 4 snabba varv som gäller och så räknar man ihop den här hastigheten och tiden. Och den bestämmer då så småningom startuppställningen. Ska se om vi kan reda ut det här vartefter. Lite krascher har det varit här på den fria träningen. Det här är Scott Sharp som vi ser. Sam Hornish som leder den här serien. Gör också sånt där. Lite snygga undanmanöver där också. Även vår egen Kenny Bräck ställer till det. Daskar i muren där. Den sista där var alltså Paul Tracy. Här får ni lite toppfarter under det här. 231 miles, det är alltså ungefär 370 kilometer i timmen. Väldigt höga hastigheter som ni förstår på denna superoval. En mycket intressant bana. Där är det grön flagg för Bruno Junqueira som då är ute på en mission att sätta en så snabb tid som möjligt här. Ovanlig kanske att kvala in ensam så här, men det här är ju en jätteföreställning, Indy 500 som har pågått i många år. Den här banan byggdes ju redan 1909 och kallas ju för The Brickyard. Alltså det byggdes då utav, vad ska vi kalla det för, tegelstenar eller något liknande i varje fall, och det finns då kvar lite grann utav de här precis vid start- och mållinjen. Jag vet inte om ni kommer att se det här så småningom. Ja, det är 4 snabba varv som gäller. Ja, och poolen här är ju inte precis vad som helst heller. 1 miljon kronor i prispengar till den som klipper till med det. Chip Ganassi ser ni där i bild, teamchefen. Det här är ju en teamkompis till Kenny Bräck för övrigt, Bruno. Ja, 231, 570 och det här går fort. Ska se vad han gör på 3:e varvet. Han gör 231, 278 på 3:e varvet. Och 4:e varvet gör han 239,52.
Och det blir alltså 231,342 i snitt då när man lägger ihop det här, alltså 372,2 kilometer. Och där får han målflagga. Det ska bli spännande att se hur långt det här räcker för den unge brasilianaren. Där nere ser ni folket i teamet som ser mycket nöjda ut. Man har redan nu förstått att det här är en bra tid. Philippe Giafone värmer upp. Han är inte riktigt ute än på sina 4 snabba varv. Låt oss lyssna på Bruno. Bruno, first of all, compare your Indy experience this year to the Indy experience of last year. This year has been better. I had time to practice and to prepare the car, and came here on the pole day. Last year I was on the pole day, and the car was just perfect, and I got what I could. Do you think it can hold up for the pole? It's gonna be a long wait. Ja, det blir säkert en ganska lång väntan. Under tiden har Philippe Giafone fått grön flagg och gjort sina 4 varv. Vi ser i grafiken lite grann vad som händer. Här har ni farterna också för Philippe. Siffran som står där betyder alltså att han är så mycket långsammare än Bruno. Så här långt ser det alltså ut som Bruno Junqueira håller sin polplats. Men det är många kvar. Det har varit så där lite tveksamt med vädret här. Regnet har hängt lite runt omkring. Och det vet vi ju att det kan ställa till mycket. Där har vi då målgång för Giafone. Här hade vi då hans team. Och här är Scott Sharp. Ute för att göra sina 4 varv. Hade ju tidigare alltså, som ni såg, en krasch. Men inte värre än att han kan fortsätta här. Den här tävlingen håller ju på i stort sett hela maj månad. Vi kommer självklart att sända tävlingen också. Visserligen då en resumé av tävlingen. Men det kommer om 14 dagar ungefär. Men först ska vi klara av hur startuppställningarna kommer att se ut på denna legendariska bana. Låt oss lyssna lite på Philippe Giafone, vad han har att säga. And it actually seems easier, you know. The car is so good and we're so hooked up, you know. That's all we've got. I mean, I was flat for the 4 laps, and I wish we could take a little bit more downforce out. But all I need today is to get Sol in the race. Scott Sharp på väg mot målflagg skulle jag tro. Har avverkat sina 4 varv. Där får han den. Så ser vi då teamet med Tom Kelly. Där har ni honom. Och ute på banan så kör han ett långsamt varv för att gå in i depån. Och vi går också i depå, men är alldeles strax tillbaka igen.
Indianapolis-banan, The Old Brickyard. Och det är Greg Ray som väntar på start. Och under tiden så ska vi se om vi inte kan få tag i Scott Sharp och höra vad han har att säga om sina varv här. Thank the Lord for a safe run. I put it all in his hands, and it was a easier run than I'd hoped, actually. We ran a little quicker this morning. It just seemed like we had the gear maybe a little wrong. Never got up towards the rev limiter, which these engines want. So, but hey, we're in the field, and I don't think we would have done Junqueira's time anyway. So we'll certainly be in a spot we can go race them 2 weeks from tomorrow. Scott, real quickly, as Greg Ray takes the green flag for his qualifying effort, white walling the wheels this morning, did that have any negative effect? Zero. Greg Ray ute på banan och gör ett försök. Första hand då att flytta på Bruno Junqueira som fortfarande är den som är snabbast. Där har ni hans tid. Räcker inte, den saken är klar. ...33 bilar ska man starta så småningom i det här, och de som inte kvalar in här får ytterligare en chans. Vi ska komma tillbaka till det. AJ Foyt är det där, den gamle legendariske. Så är det dags för Eddie Cheever att göra ett försök. Eddie Cheever som vann här 98 och som vi ju känner från Formel 1 under många år. Körde även sportvagnar. Jag kanske tycker att han gjorde sina allra bästa insatser, om vi nu bortser ifrån att vinna här på Indianapolis, vilket ju räknas som en av de stora tävlingarna att vinna. Och där ser ni ungefär hur det ser ut. Junqueira, Gefone, Sharp. Det är de tre snabbaste så här långt när vi följer Eddie Cheever i hans försök. Körde man IRL här för första gången. Vi har ju alltså två sådana här serier, dels kart och dels IRL. Låt oss lyssna på Greg Ray också. Yesterday we had a great balance. We could run really 228s on our own. We thought for sure we were going to put in a lot better motor for today, and we really expected we could run up in the 230 range. And this morning, I ran flat on the throttle and only ran 223, 224. So we're really. Did you have a close call during your run? It looked like you got way high in one of the corners. No, I mean the car was just really loose. I mean we know we're not as fast as we need to be. We trimmed the car way out. Have a lot of downforce off the rear wing, and to be that loose and to be that slow, it's just not worth risking the car. Eddie Cheever ute på banan och räcker ju inte till som ni ser. Det ser ut som Junqueiras tid står sig bra här, så det blir intressant att se om det kommer att hålla. Lite av en sensation kanske, men inte helt oväntat för mig. Bruno Junqueira är en stor talang. Och det tar lite tid att finna sig till rätta i de här sammanhangen. Ni vet ju att han vann Formel 3000-serien. Här har vi Richard Caron som är general manager för Red Bull Cheever Team. Ja. Där får han målflagg. Betydligt långsammare är alltså Cheever. Hade vi väl Jeff Ward, tyckte jag såg upp. Så också en kille som kör för Chip Ganassi-teamet.
väg ut. Bygger han upp fart. Både han och teamet har alltså en möjlighet att ångra sig och avbryta det hela om någonting inte är riktigt så bra som man har tänkt sig. Ja. Den här killen har varit med, som ni ser, en erfaren kille från Indy 500. Har slutat tvåa som bäst 99 det året och Kenny Kval. Maj 96 körde man alltså IRL för första gången här på den här 2,5 miles ovalen. Det är en riktig så kallad super speedway det här. Och den som vann här i fjol var Helio Castroneves, som nu kör för Penske ihop med Gilles de Ferran. Ja, grön flagg där och Jeff Ward är på väg. Chassit här är en så kallad G-Force. Och han använder sig av en Chevrolet-motor. Och de här motorerna är alltså inga turbomotorer. Och ni ser de 4 snabbaste så här långt. Tappar lite där. Chip Ganassi som står och följer det här. Det här är för övrigt det största enskilda sportevenemanget i världen. Den här tävlingen som nu ses av många miljoner tv-tittare har också ett mycket höga besökssiffror. Man har hört siffror på runt 1 miljon åskådare som följer de här olika tidsträningar, pool day och så vidare. Och sen då själva tävlingsdagen. Ni såg ganska mycket folk där uppe i den svängen. Ja, det räcker inte det här som ni ser. Är betydligt långsammare än Shankera här. Och där får han målflagg. Kommer att starta en bit ner i fältet, den här killen. Det kan vi säga redan nu. Är 5:a just nu, men många återstår ju då. Här kommer Michael Andretti på väg ut ur depån för ett uppvärmningsvarv. Ja, det här är ju en av de mest framgångsrika kartförarna i USA. Michael Andretti hade inte någon vidare lysande period hos McLaren i Formel 1 när han var över, men när han kom tillbaks till USA small det till direkt. Och,
många har väl kanske räknat ut den här killen som ju börjar närma sig 40 år med stormsteg. Men jag vill nog påstå att man ska vara lite försiktig. Man ska inte räkna bort Michael Andretti. Och någonstans här står också pappa Mario. Och titta på pappa Mario som naturligtvis också har vunnit den här tävlingen. 69 vann Mario Andretti här. Han har ju också vunnit Formel 1 VM. Mario Andretti, det gjorde han 78 som säkert många minns. Samma år som vår egen Ronnie Pettersson tyvärr förolyckades. Och vad han har kvar egentligen att vinna, där får han grönflagg och är igång med sina 4 snabba varv. Är Le Mans och ni som följer det här, där är han. En utav de riktigt stora racinglegenderna. Det är ju alltså att vinna Le Mans och han försöker ju här och har gjort de senaste åren men har inte riktigt lyckats med det. Han har ju passerat 60 Mario Andretti, fyller för övrigt 62 i år, han är född 1940. Och, man skulle nog hans karriär skulle ta en timme och berätta om denna gigant. Chankera, Giafone, Shiver, Sharp och Ward. Här har ni dem och låt oss lyssna lite på Mario. Mario, how tough is it to watch all this unfold with Michael? Yeah, it's tough. Obviously, it's the usual thing, so much tension and hoping so much. More speed? Can we get more speed out of the car? Certainly not in contention for the pole, but he just wants to get it in solid so he can concentrate on the race because he's very confident about that setup. Many are, but he got a little better, 227 there. Yeah, I think you know, hopefully I think this should be solid enough that he can then concentrate on the job to get the race thing going. He'll be all right. Thanks, Mario. Ja, en förtröstansfull far är inte tillräckligt snabb här, Michael Andretti, utan kommer som det ser ut nu att hamna ganska långt ner i startfältet. I varje fall om vi får tro hans tider. Ja, 2,5 miles ner från Chankera, det är inte riktigt bra det. Han kommer att peta honom en bit ner skulle jag tro så småningom. Där får han mål. Och nästa man ut ska väl vara Tony Kanaan skulle jag tro. Mario Andretti tittade på klockan där. Ja, inte riktigt så där nöjd tror jag. Tony Kanaan. Första gången för Tony Kanaan på den här tävlingen. Här är också en man tror jag ska hålla ögonen på. Lite ojämn kanske Tony Kanaan. Han är ännu inte... Ja, han hade en liten släng som ni såg där. Låt oss lyssna på Michael då. Michael Andretti, 226. It's almost like deja vu all over again. You're going to be right on the edge there. Yeah, I think we're going to be right on the bubble again. And, that was as fast as I could go. I was flying all the way around and hanging it out to do it.
Michael, describe what the next 6 days are like when you know that you've got a speed that could be, and then again might not be good enough. I don't think it's going to be a fun week. If it's close, we'll have to see what happens. At the end of tomorrow, then we'll have a better idea. Ja, Michael hade rätt i det. Tony Kanaan som vi ser som gör ett försök. Får se vad det här innebär. Ja. Låt oss lyssna på Brian Barnhart. Brian Barnhart, take us through the decision process with Tony Kanaan. Well, obviously it's a big racetrack, 2.5 miles around. You can get moisture at one end and not at the other. And Tony and all the drivers are aware if they feel there's too much moisture coming down, they can return to me at start finish. They can go put new tires on it, refuel the thing. They'll be the next car out as soon as it stops raining. We obviously don't want somebody out there in unsafe conditions. Brian, you're a former crew chief. You're a former mechanic on these cars. All of a sudden we saw some blazingly fast speeds early. Has the air changed to the point, and that's maybe why we're seeing it drop off just a bit? Well, I think it might be the wind, or obviously you're getting a little later in the day, and so maybe the air's a little thicker and stickier than it was before. But obviously Bruno got a good draw and put a number up early. Now everybody knows what they have to shoot at. Ja, det var ju alltså så att Tony Kanaan beslöt sig för att bryta det hela och gick i depån. Fast ni uppfattade det precis innan den här intervjun. Och där har ni nu hur det ser ut i startuppställningen så här långt. Man startar ju 3 och 3 och de 2 första leden där är alltså klara. Sharp, Ward och Andretti då i andra led. Han uppfattade att det var blött på banan, Tony Kanaan. Det var alltså anledningen till det, och ni hörde också Brian Barnhart bekräfta det. Vi ska göra ett kort nytt depåstopp. Stanna kvar, vi är strax tillbaka igen. Indianapolis och vädret är sådär. Det är precis så att det vill sig. Kanske kan vi klara oss utan regn. Gilles de Ferran ut på banan för att köra sina 4 snabba varv. Och låt oss då titta vad denne dubbla kartmästare som tävlar för det Penske-teamet kan åstadkomma. Helio Castroneves, teamkompisen, vann ju här i fjol. Kanske är det Gilles de Ferrans tur i år. Men det gäller att ha rätt så bra startplaceringar, säger erfarenheten i den här mycket speciella tävlingen. Att vara en mittfältare eller långt ner kan vara besvärligt, i varje fall under den inledande delen av tävlingen. Det har en del bittert fått erfara. Man började asfaltera den här banan så sent som 1936, men 1941 så var hela banan belagd med asfalt. Under det här finns alltså de här så kallade brickyard. Man skeppade hit de här när man byggde den under mycket stora svårigheter. Och då var också de här bankingen, kurvorna, byggda i träställningar från början. Och det finns förare som då kunde berätta om traktens småkillar som klättrade upp i de här träställningarna och stack upp näsan för att titta på racerbilarna när de kom farande. Det är ju naturligtvis, som för många småkillar, en spännande lek, men något utav en rysare för den som sitter bakom ratten i en Indycar racer. Jag förvissade om det. Ray
hette mannen som vann här 1911. Man åkte ju då med frontmotormonterade bilar. Det gjorde man ganska länge i USA. Faktiskt ända fram till 1964 då en herre vid namn Colin Chapman kom hit tillsammans med Jim Clark. Jim Clark hade då polen. Men lyckades inte vinna. Där är Gilles de Ferrand i mål. Men Jim Clark kom tillbaka 65 och vann den här tävlingen och ställde väl till med en smått en sensation. Ja, Sam Hornish är då ute. Sam Hornish som leder IRL-serien med 154 poäng. Har börjat säsongen mycket starkt. Och vill självklart också vara en av dem som startar så långt fram som möjligt för att ha en chans att vinna den här mycket prestigefyllda tävlingen. ...1966 kom Graham Hill hit och vann det här också. Även han i en Lotus, och sedan började de här typerna av bilar att se ut ungefär som de gör idag. Det tog väl en stund i utvecklingen. Men att Colin Chapman definitivt var en man som lärde amerikanerna att det här med en motorbak är betydligt bättre än en frontplacerad sådan. 2.29,9, 2.29,652 på varv 1 och 2 för Sam Hornish. Hänger bra med tycker jag Sam Hornish här. Slår inte Bruno. Men ser väl ändå ut som han är på väg mot en ganska hygglig placering. Jag skulle inte bli förvånad om det här kan vara en av de killarna som kommer att kämpa om segern. Där får han målflagg. Sam Hornish Junior. Som vi också ska lyssna på naturligtvis. Sam Hornish watching that run again, and Sam, was that all the car had? That was pretty much all the car had at that point in time. We were flat out, and actually it was a little bit quicker than what we were planning on going, so you know, everything worked out pretty well for us. About 350 days ago, this team started to focus on the 86th running of the Indianapolis 500. You guys have talked a lot about it. Did qualifying on the pole ever come into the equation, or has it all been focus on Memorial Day Sunday? What we've said is as long as we're in the race, it don't matter where we start, as long as where we finish is where we want it to be. And you know, the Pencil Panther guys have done an awesome job over this last year, and we came back, and they just never quit fighting. And last year I was really disappointed, more so for them than I was for myself. So I just come into this year and we're trying to be a little bit more patient and do things step by step, and it's working out for us pretty well so far. Well, let's talk a little bit about the patience you had to exercise early in the morning as we go back and take a look at your spin that basically got everybody's attention. Did it get your attention? Oh, it definitely got my attention, and I'm pretty sure it got Ari's attention too. But the thing is that you put 40 guys out there all at one time, and everybody's trying to get a clear lap, and you want to be ahead of people, but you don't want to slow them down and ruin a
lap of theirs, but you also don't want to be behind anybody either. So I just, chalk it up to cold tires and trying to get out there, and a little bit of a cool day, but very lucky that that's all the worst it was, that we had 4 flat spotted tires. Så är det då dags för Buddy Lessier att göra ett försök att flytta på Bruno Junqueira. Det är alltså den 86:e upplagan utav Indy 500 som vi står inför. Och eftersom jag säger 1911 och ni räknar, så får ni inte det att gå ihop kanske, men man gjorde alltså ett uppehåll under andra världskriget. Man körde 41 och kom sen tillbaka 1946. George Robson hette mannen som segrade då 1946. Han var 2 i fjol i L-serien. Buddy Lessier vann året innan. Inte tillräckligt snabb. En genomsnittshastighet på 372,2 kilometer här som Bruno Junqueira har gjort. Det betyder ju alltså att det går över 400 kilometer på raksträckorna. 227 652, 227 418. Räcker inte riktigt till det. .27 412. Han fortsätter att ligga lite, eller köra lite långsammare än de vi har sett tidigare. Det här kommer väl inte att räcka till någon riktig topplacering på startgriden. Där får han målflagg. Ska vi se om vi kan leta rätt på Buddy Lessier också, höra vad han har att säga. And standing by with Buddy Lessier, who just watched his laps on our cameras here. Buddy, as we commented a moment ago, an unusually quiet month for you and Himmel Garden Racing here in Indianapolis. Yeah, we've been just focusing at the task at hand and been business as usual, and thought we were in for a good pole day, and we just lost 2 miles, 3 miles an hour on our run. We were wide open and just a little loose. I mean, really just where the car should be fast, and never lifted. So, I got to hand it to my guys, because they, I have a great team, and they always get the Coors Light car up front. A difficult beginning to this season. Typically, you're at or near the top of the point standings in the Indy Racing League, and you've been taken out of a couple of events this year. I know that has to really affect you as well as the whole team. Yeah, it does, and it's frustrating. Yeah, but at the same time, it's a long season. With all the races we have this year, even after Indianapolis, Indy's the thing that you want to be successful at. That's our whole season. It's the big race, the big daddy of them all, and this is where we want to make our stand. And but at the same time, after this race, we still have 2/3 of our season left. So we haven't given up hope in becoming marching our way back into contention in the championship. It's a long season, and there are some good things to come for us. Ja, vi gör ett nytt kort uppehåll. Stanna kvar, vi är strax tillbaka igen. Och nu är vi då ute på 4 snabba varv med Max Papis, italienaren som ju var tidigare stallkompis med Kenny Bräck. Och det är också en sån här kille som är lite ojämn, tycker jag. Gör ibland fullkomligt lysande ifrån sig, men
slappnar av på något sätt och är betydligt mindre intressant vid andra tillfällen. Rutinerad och erfaren kille det här, Max Papis, som varit med i ganska många år, men som ni ser att tiden här är inte riktigt gångbar. Två typer av motorer i de här. Jag pratade om Chevrolet förut och sen har man då Nissan Infiniti, och det ni ser här är alltså en Nissan Infiniti. På 28.050 förbättrar sig lite där. Lite bättre fart. Kör för övrigt här i Thomas Schechters bil. Kör alltså för Red Bull Cheever-teamet. 128-166. Är dock en bit ifrån de snabbaste som vi har sett. Det här kommer inte att räcka till någon vidare bra, tror jag. Där är han i mål. Vi ska väl försöka leta rätt på honom och lyssna lite vad Max Papis har att säga. And we are standing by with Max Papis. And Max, what a difference 24 hours makes. You turn back the clock to yesterday and it was a tumultuous Friday for you. Yesterday was really tough. You know, we came out, we were practicing qualifying, we were right there on the pace where we wanted, and unfortunately for an oil leak, we lost car number 53. You know, went straight into the wall. And I tell you, I was very happy for all those hours of training I've done on my body, because came out strong. And today just a new deal. You know, came out with a Thomas T car and never run a lap on it, so we had to work really hard, and everybody at Red Bull, you know, worked really hard to change the car. You know, we had to put a new Infiniti engine on the back, just completely change all the ergonomic of the car. And I went out, and first attempt, not as quick as we wanted. We used it to tune the car in. Second attempt, quite fast, you know, not as fast as I was expecting it, but I think fast enough. Well, 226.5, you waved off that first attempt and came back, and it certainly paid off. 227.9, and obviously the car much better second time out. I tell you, no, second time out, I really didn't know exactly what and where the engineer wanted to put the car, and was really neutral. You know, I drove 4 laps on the limit of the car. You know, we were really almost kissing all the walls, and I used all the expertise I have in oval driving, and I think it paid off. Let me show people at home. You have a pineapple on top of your helmet, and that is a very special tribute to a dear friend of yours. Absolutely. This is Alex Zanardi. You know, you always wear the pineapple on this head. You know, it's always a pleasure to take him around with me. We talk many times every week, every day, and he qualified with me, and I'm very proud of it. Dags då för Robbie Bövel, och det här är väl trevligt att han har just den här grejen på sin hjälm som alltid Zanardi hade. Här får alltså Robbie Bövel ungefär samma information som ni hörde i början att Jankera fick. Ser ni hur det ser ut just nu. Vi visar alltså inte bilder på alla förstås, men ni kan då se hur det ser ut här. Och
regn är på väg, säger man. Vi tittar på Robbie Buhl. Intressant att se om någon kan röra Bruno Gianchera. Jag tror inte att det kommer att ske, utan att det här ni ser nu framför er kommer nog att bli den startuppställning. Kan finnas något S upp i rockar, men ännu, jag tror knappast det. Robbie Buhl. Det är just snabbt här. Ja, här är han ju näst snabbast faktiskt. Det här är ju riktigt snabbt. Väldigt nära som ni ser. Bruno Gianchera. Den kommer inte att räcka riktigt, men en andra plats ser det ut som. Där är det här målgång. Och visst blir det det. Robbie, take us through the decision process. You wave one off, and it really was the dynamics listening on the radio that first time. You back and forth, you back and forth, and you breathed a sigh of relief at the end of it. Said, that's a good call, guys. It is, because last night I knew where we were going with that car. That car can do 230 laps. But this racetrack, you just never can take anything for granted. And the conditions had changed that much from when we went this morning till we went for our qualifying run, and the car obviously changed. And I knew there was more in it. We came back in, made some changes to it. But I got to tell you, when we went back out for that run, we were just saying, okay, the rain's maybe coming here. We just got to get the car in the show. And we did a little bit more than that. So it's a little frustrating that to be so close and not to close the deal out. But it's great for Infinity Power. These guys have been working hard. It's nice to put on the front row. And for Purex and Aventis, they've been, you know, race day is what matters. But this is a good way to start. You take the car out there, and the first lap you get a feel for it. The second lap you get quicker. The lap after that even better. It's almost as if you'd had 3 warm-up laps. You might find yourself on the pole today. Thanks to you. That's nice of you to point that out. And you're right. We had the conditions had changed just that much that I took 2 turns to feel out where my car was going to go. And that's why it's a 229 lap and not a 230-31 lap. And that's probably the smart thing, but to be, you know, just to make this race, that's what we all want to do, is make this race. But to be at the front, you know, we can't really say that I'm on the front row for sure yet, because there's always guys that could bump that off. But we got a great race car, and we had a great race car last year. We came close, so we're going to shift our attention now to the race. And Sarah did a great job. We're in solid. Ja, då ska vi få träffa en tjej som kör det här och gör det bra. Vi har inga bilder när hon kör, men hon var faktiskt 9:e snabbaste bil. Yeah, it's a wonderful feeling. I mean, Dry and Reinbold has put together an awesome operation for both Robbie Buell and myself for the month, and with Allegra joining us, it gave us the opportunity to have the best of everything. Well, Allegra cured your allergies and hay fever, but I think Dreyer and Reinbold cured a severe case of the blues, and it all began 3 weeks ago at Nazareth.
Yeah, it's been an awesome mountain, and it's getting to the top. We still have a lot to peak and a lot to do, a lot more hard work going into the rest of the month, but I think we're going to have great race cars. We started out with the race car setup at the beginning of the week and worked mostly on that, so I think we're going to have great, consistent race cars, and I'm so looking forward to the 26th. Okay, you finished second. That still wouldn't be bad, though. Hey, congratulations on a great qualifying effort and a great day for Dreyer and Reinbold Racing. Thank you, Jerry. Ja, fantastisk liten tjej. Vi passar på att göra ett kort litet uppehåll. Stanna kvar. Vi är strax tillbaka med mer ifrån Indianapolis. Kommer tillbaka så ser vi startnummer 16, John Herb, som alltså har kraschat och är på väg att bli tillbaka boxerad in till depån. Får en repris på det här. Eller rättare sagt, vi får se hur det går till. Här ser ni. Pang, upp i väggen vid sidan av banan. Ja, det är möjligt att han körde på någon del där som låg på banan. Man spekulerar i det. Ja, det ser inte så bra ut det här precis. Ja, det är lite nya säkerhetsbarriärer runt banan. Vi ska se om vi kan få se lite bilder på det så småningom. Ja. Här är Paul Tracy som vi får en repris av. En tidigare krasch alltså. Det är en ordentlig smäll som ni ser. Ska vi titta hur Helio Castroneves klarar sig i det här sällskapet. Han vann ju här som jag har sagt tidigare i fjol. Och det är inte så där förskräckligt många som har vunnit 2 gånger här. Det är naturligtvis några stycken. Ari Leyendyk vann här 90 och han vann även 97 och då vann han ifrån Pool dessutom. Holländaren Leyendyk som vi känner från svenska banor och det Formel V en gång i världen. Tävlade på den tiden samtidigt som herrar Brorsson, Kenneth Persson med flera. Men här följer vi alltså Helio Castroneves, brasilianaren. Ser väldigt bra ut, men som ni ser så är farten inte tillräckligt hög för att straffa vare sig Junquera eller Buhl. Kan hamna någonstans ungefär i krokarna kring Gilles de Ferran tycker jag det ser ut som. Tävlar för Penske-teamet. Ja, han är drygt en mile långsammare. Men stabilt och bra. Intressant kille, Helio Castroneves. Sista rundan. Ja. Han är någonstans där som ni ser pilen är.
Här är målgång. 13:e plats ser det ut då. Ja, hyfsat. Där har ni AJ Foy. Team manager. Och en herre som har vunnit det här också. Dario Franchitti då. Har inte fått till det här. Inte tillräckligt snabb för att vara bland topp 25 ens en gång. Nej, han är inte tillräckligt snabb och jag tror att teamet inte låter honom köra här. Undrar om inte han slår av och går tillbaks till depån. Så se. Skotten Dario Franchitti. Där har ni de 5 snabbaste så här långt. Det här är ju Franchitti som har varit så nära att vinna kartmästerskapet. Men frågan är om tiden rinner ifrån honom eller om han ska lyckas vinna något utav de stora mästerskapen eller till exempelvis den här stora tävlingen. Här är han på väg tillbaks in i depån. Och här har han alltså i nuläget inte kvalat in. Låt oss lyssna på John Herb. And John, fortunately, we can see by you walking over here that you are okay. So a little frightening moment out there. What happened? Well, just getting out there for the first time, it's a little difficult. Trying to figure out the conditions in a new car. We got a new car for this race and spent a lot of our time trying to get that figured out. So working on that, we got out here, tried to shake it down a little bit, and unfortunately had a little bigger push in it than we needed. Almost got away with it, just kind of brushed the wall there at the end. Ja, arbetar man för fullt på att fixa till John Herbs bil. Och ni minns den här smällen, den var ju inte så våldsam, men det är ändå mycket jobb att få den där till en snabb racerbil igen. Då ska vi titta på Kenny Bräck som där får grön flagg och ska nu försöka sätta 4 snabba varv. Kenny som alltså vann den här tävlingen 99. Kör nu för Target Chip Ganassi-teamet. Mycket nära upp emot muren, om vi nu får kalla det för det. Den här säsongen har väl inte riktigt blivit vad Kenny hade räknat med, skulle jag tro. Jag har haft lite oflyt. Och den där tiden är ju inte särskilt imponerande. Han kan bättre än så. Det gäller ju att framförallt kvala in och vara med i tävlingen. Det är ju det som kanske i det här läget känns viktigast. Men som jag sa tidigare, det är ju också viktigt att ha en rätt så bra startposition. Det kan bli
besvärligt att starta långt bakifrån. I varje fall under de första varven. Ja, det här räcker inte riktigt till här, utan han kommer att hamna rätt så långt ner. Ska se var det hela slutar så småningom. Någonstans kring 20, 21, 22 plats skulle jag tippa. 227, 350. Ja, lite snabbare i alla fall. Men det räcker inte riktigt. Nej, han kommer inte ens att vara i mitten av fältet med de här tiderna. Eller med den här farten kanske man ska säga. Där går han i mål och hans hastighet, om vi mäter det i kilometer, är 365,6 att jämföra mot 372. Well, Kenny, the highest of highs and then again the lowest of lows, but you're in the field. Yeah, so far we'll see how far this takes us, but you know, it's nothing you can do. We had a little bit of a drama here qualifying, so we'll see. You say so far. Are you planning that possibly you will have to run on bubble day? I don't know. I mean, I don't know what the speed's going to be here. It's we're not quick enough, that's for sure. We're not in the form we've been all week, but if it's going to be enough to make the field, then it's going to be enough, but I don't know. Ja, vi ska förklara vad Bubble Day är, men först gör vi ett kort litet uppehåll. Stanna kvar, vi är strax tillbaka. Polis, en sista gång. Och vi ska titta på en liten feature om en säkerhetsdetalj. Och det är det ni ser framför. Det är alltså en typ utav ny barriär som man har byggt, som då ska absorbera den kraft en bil går in med. Ni ser ungefär hur konstruktionen är gjord. Och de här sätts då upp utanpå muren som ni ser i bakgrunden på det här sättet. Och det här är ju en mycket bra grej som säkert kommer att rädda liv. Här visar man alltså hur man fogar de här på plats. Ni ser dem skjuts in i varandra. Och det här blir alltså en mjuk barriär istället för den cementbarriär som är bakkant. Sen har man då element som man sätter in emellan. De ska ta upp den här, absorbera kraften för att på så sätt spara liv. Mycket bra. Låt oss nyssla lite på Bruno igen. How are the nerves? Yeah, I'm waiting. It's been a long wait. 6.5 hours I'm waiting, still another 30 minutes, 40 minutes to wait. But so far it's looking good, but I know that race just finished on the checker flag and this qualified just finished at 6 o'clock. Well, they still have some time left, and obviously when you went out early in the day, you were the very first car to go on the racetrack. Did you have any idea? I know you'd seen the 232s yesterday, Leo, Castro Neves and some others. Did you think that 231, 342 average would be the target speed for everyone to shoot at today? I don't know. I ran this morning 231.6 by myself, and I thought that I could repeat that. Yesterday I ran 231.5, and I did 231.6, the fastest lap, then drop a little bit, and I thought 231.3 was really good average speeds, you know, and I was really happy after the qualify, especially because I was the first one. I didn't know really the track conditions. You know, it was very windy, and both races just had a crash on the track 1 hour earlier, and nobody ran after that. Then you don't know how it's going to be the track, but the track was okay, and I could get some good laps.
You know, you won your first oval track race a few weeks ago at Motegi. What would it mean for you with that kind of momentum to come to the most hallowed ground in all of motorsports, Indianapolis Motor Speedway, as the pole sitter? What would this mean? Let's wait another 40 minutes, but for sure I'm gonna start in a good position, and it's really good to race here again in Indianapolis and to have a chance to qualify. And I live in Indianapolis, then race at home is gonna be really good. This year I have experience, I have a good car, and I think I can do a good race. Ja, intressant att se, men det ser ut som hans polplats och 1 miljon kronor är ganska säkra just nu. Oriol Servia, startnummer 15. Ja, är just nu inte ute på de 4 varven. Och han kommer alltså att få vänta till det man kallar för bump day. Det är 24 stycken som nu kvalar in idag av de 33 man kommer att starta. Det betyder alltså att 9 stycken till får chansen på den här så kallade bump day, där man då kan ta sig in och få starta. Oriol Servia är en av dem som kommer att få försöka då. Det är hans absolut sista chans för att få en plats på griden. Låt oss lyssna på Raul Bosell. When you qualified on the front row, there was true emotion after the run. Yes, it is. I have, so many times ups and downs in this place. Come here with good rides or no rides and good cars. And I never expected this week to happen. So they called me Wednesday night, and of course Thursday I was in the car, and we keep working, and definitely, it's one of the best rides I ever had for a long time. And you thought it was a cruel joke. Someone was pretending to be John Menard when they called and said, would you drive my race car? One of the top rides here at Indianapolis Motor Speedway. Would you get in my car and drive it? But you realized that it wasn't a joke, that it was for real. No, we came back and forth a week early too, when Jacques had his accident, and they called me, see if I was available, and then they went different direction with PJ. Unfortunately, that happened with him, and I guess that was meant to be. He's in a week I have 2 calls from him, and unfortunately for PJ, but somebody need to do it, and I'm glad that they chose me. Här ser vi Johnny Herbert, den gamle Formel 1-föraren, göra ett försök att kvala in. Han kommer inte att greja det. Han ligger på runt 225 miles. Och det här blir också så att han blir tvungen att göra ett nytt försök på den så kallade bump day. Det är intressant att se om han kommer att lyckas i alla fall kvala in. Det här är också hans första besök på Indianapolis. Vi ska också få en intervju med Dario Franchitti här strax. Har inte heller han lyckats kvala in. Får alltså även då han en chans på den så kallade Bubble Day eller Bump Day. Rätt där efter Johnny Herbert betyder alltså rookie. Det är någon som undrar. Och det som jag sa, första gången han är här på Indianapolis Speedway. Låt oss lyssna på Dario. Yeah, we've got an engine problem at the moment. Just on that last run there, the car was interesting. It was quick enough, but it was definitely interesting. I've never heard somebody say it felt interesting. Yeah, that means everything was going on. I was very busy out there, but the car was certainly quick enough, I think, to get us in quite comfortably. Then we, on the last lap, discovered an engine problem. It's been one of those days. Can you describe your first experience at pole day at the Indianapolis Motor Speedway? Well, this morning we thought our car was pretty good for a good sort of, run about the 10th spot qualifying position. We're quite happy. Went out to qualify, couldn't do any more better than 2:26.5.
came back in and we really just worked on the car. You know, it's one of those things, worked with the car, got it working well, and now we've got this problem. So one thing after another, but we'll hopefully, if we don't get out today, we'll get back tomorrow and try and get in the thing. Well, welcome to Indianapolis. You're getting a whole dose of it today. Absolutely. Hopefully it'll get better from here. Bye. Ja, han lyckas alltså inte förbättra sin tid och den nästa delen av den här träningen regnade bort. Så att låt oss titta på den här fantastiska trofén som han alltså slåss om. Vi ser där att det ser inte så kul ut om man tittar upp på himlen. Men vi fortsätter med att visa er lite bilder. Det här är Arlöjndyk som alltså har vunnit här 2 gånger. Och det är samma sak kommer att bli för Arlöjndyk. Han blir också tvungen att chansa på den så kallade bump day. Jag sa förut att det är inte så många som har vunnit här 2 gånger, men det finns de som har vunnit fler. Rick Mears till exempelvis har vunnit 4. It's a very strange day, you know, and I'm actually surprised to have a smile on my face, you know. AJ Foyt and the Harris team, everybody's doing a great job, and you know, we really kind of worked our way to getting a comfortable car yesterday, and I was extremely happy running 228s. We thought we were going to put in Jack the Bear as far as the motor, and you know, we knew we couldn't do 231s, but we were pretty comfortable we could do 230s, 230.5s. We didn't know what the conditions would be, and you know, we just never could get the speed this morning. We had to change gears. We had to drop gears lower than we had yesterday, and we just can't get a handle on the car. The front of the car seems to be separated from the rear of the car, and I mean, I'm running flat around this place, and I'm sliding it and running it around, but we just don't have the speed. I mean, if we put fresh tires on there, we could go out there and do 4 226s right now, but I don't know if that's enough to keep in the show. Rick. Anthony Lazzaro, också en rookie. Är inte under ett försök just nu. Kommer inte att lyckas att kvalificera sig, utan får även han vänta till den andra möjligheten, nämligen the bump day. Börjar närma oss slutet på den här sändningen. Vi ska visa er hur startgriden ser ut. Och det är alltså Gianchera, Robbie Buhl och Raul Boesel i första led. Så ser ni hur de växlar ner. Fantastiskt med Sarah Fischer där i tredje led. Så gamle Al Unser Junior på utsidan i det ledet. Och det är alltså 9 platser kvar att kvala om. Som man då gör på Bump Day. Ni ser Kenny med i alla fall. Vi kommer att visa resten utav det här. Som ni ser där, 23:30. Och jag, Janne Tromark, tackar för mig den här gången. Vi hörs snart igen på kanalen som heter Eurosport. Hej då!